to Summoner's Rift. 30 seconds until minions spawn. Minions have spawned. First blood. An ally has been slain. You have slain an enemy.
been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy killing spree. Enemy rampage. You have slain an enemy.
has been slain. An enemy is unstoppable. Enemy double kill. Your turret has been destroyed. An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy is godlike. Shut down.
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. An ally has been slain. Come to Mundo. Vad gör du? Ja, ja, men nu verkligen. Jo, men lägg fram den då och låt den vara sen. Alltså, du är i vägen. A summoner has disconnected. An enemy has been slain. Thank you.
You have slain an enemy. Shut down. Double kill. An ally has been slain. A summoner has reconnected. An ally has been slain. Enemy killing spree. Jag körde en LOL-match. Det var en typ som vägrade låta mig gå topp typ. Så fick jag det till slut. Och så bevisade jag det genom att bara äga sönder typ. Fast den resten av mitt lag suger kuk typ. Jag kör ju Mundo då självklart. Always with the Mundo. Has been slain. Enemy double kill. You have slain an enemy. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Det har varit lite kämpigt några gånger, men jag är ändå 6-2. Fan, jag kan inte ta med an alla dem själv. Alltså, våran J är så värdelös. Enemy double kill. Double kill. Enemy triple kill. Shut down. An enemy has been slain. Double kill. Ace. Shut down. Vi har nog jämnat ut det nu. Det är typ jag och Fiddel som gör allting.
Ja. Ja. Alltså. Ja, efter LoL-matchen. Ja. Står 7-3 nu. Asså. Eller jag... Streamar du eller? Ja. Eller jag spelar in det och streamar det typ. Så man kan kolla lite så här latent. Det var rätt kul att kolla på det lilla jag hade spelat in förut. Det står till offline. Ja, då kanske jag bara spelar in det. Så, jag 8-3 har jag nu. Du kan inte hålla på så Robin mot dina trogna viewers. Ja, du vet, jag måste ha några klipp att lägga upp som jag kan liksom få in, hooka folk med. Åh, Lucian fick quadra kill på oss. Godis. Och du som var domination också, eller dominate. Ja, ah, fast jag hade dött emellan det så att det var inte. Ska vi se, jag har en Thornmail, en Warmogs, en Sunfire och nu ska jag gå med en Maul Malmorticus. Ja, men det är ju Warmogs. Den har jag redan. Nej, alltså det finns en annan som ger mig resistance. Ja, den som gör att man reggar bättre och sånt. Ja. Alltså lite mer att se på dem. Då går det inte att döda dem. De har ändrat receptet på den också. Typ gjort den bättre. Okay. Så att man köper en sån där Spectre's Cowl för den istället. Okej, nu är det Happy Hit On. Jag fick shut down på Lucian. Double kill. De hade en ute redan så vi kunde inte kontra. Jag kan sätta på broadcast snart. Jag har en follower. Vem är det? Det är Kevin. Är det Kevin? Ja. Has been
shit vad de äger mig. Så nu kan jag sätta på det. Broadcast. Så. 11.5 har jag. Offline. Ja, det står att jag broadcastar. Uppdaterar. Jag vet inte, det ser ut som den har... Nej. Funkar inte? Nej. Det ser ut som den har hängt sig, man kanske inte kan spela in samtidigt som man... Så. Nu är du live, en lille snorre. Nice. Alltså? Ja. Men det är nog för att jag spelar in samtidigt. Ja, jag är nu ihop, va? Ja. An enemy has been slain. Hallå, tja. An ally has been slain. Men det är ju bra om folk följer upp då. An ally has been slain. Ah, de var, fan, du ska se den alltså. De var tvungna, Lucian drog ulti typ och alla andra typ drog alla sina spells. Och det tog ett jävla tag innan de fick mig. Okej, okay, vad behöver jag mer? Magic resist. Your inhibitor is 40 magic resist, 45. Nej, det får bli en Guardian Angel. Fast de kommer ju typ vinna nu. Det är så jävla hårt jag som har carryat det här jävla laget. 11.6, det är rätt bra som Mundo. Ja, det är typ sådana stats jag får standard med honom typ. Ja men, Ash fokusar inte 20 då. Han har ju fan hur mycket HP som helst. Det är så jävla roligt när man hör dig så här efteråt. Ja. Alltså hon tar ju dem. De får oss massa gånger och vi får dem på shutdown hela tiden. Fast deras creeps tar våran bas typ. Destroyed a turret. Ja, nu är alla de ute också.
alla ute efter mig, känns det. Spring för guds skull, Mundo! Spring! You have been slain. Fan, var du hårt? Du menar när vi gick ut ur basen? Mm. Ja. Men du typ slår den igenom? Ja. 4k i HP, return damage, och snart kommer jag leva igen, typ. Ah. Deras Lucian har fan Guardian in. Shit, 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 vi kommer losa den. Your inhibitor has been destroyed. 20 sekunder till jag kommer ut. Ska kolla på den med inställningen. 2-1-0. Nu kommer lilla jag ut. Kommer lilla jag ut. Men är du på imorgon, Ola? Ja. Ah, vad nice. Käka lite god mat och... Du vågar inte dricka öl ändå? Nej, jag tror inte det. Men... Ja. Vad smyger du bakom honom? Det är inte jag som borde deffa egentligen, för att jag tål fan mest. Mm. Jag borde ju bara gå upp och ställa dig och slå på deras... Ja. Nexus. Mm. Your inhibitor is respawning soon. Enemy double kill. Enemy triple kill. Oh fuck. Ja, vilket lag då? Jag har Guardian Angel nu. How do you like them apples? Or them pears? Jag vet inte om jag tror på GA och Mundo. Han behöver inte det. Nej, egentligen inte, men jag hade... Han behövt någon damage, tror jag. Typ gå Tiamat, eller den Hydra. Hydra har det varit. Your inhibitor has been destroyed. The enemy's inhibitor is respawning. Hey, get in on the way, though. Oh, I thought. Double kill. Oh, I get to go up in there. An enemy has been slain. Killing spree. Aced. Var inte så mycket delay ändå, även om det laggar. Mm. Ja, det laggar typ hur mycket som helst. Your team has destroyed an inhibitor.
Fan vad väg då. Allt tack vare mig. Så går det, alltså får inte jag topp när jag säger det så går det illa. Wow! Silver 2 hamnar jag. Grymt. Sagan om ringen, sa du?